Hej! Idag tänker jag kalla några människor för idioter och skryta med lite I told you so. För ett tag sedan kallade Ann Heberlein delar av sin publik för rasistiska äckel, vilket hon fick gott om beröm för av mainstream-medier. Samma år gjorde hon en intervju med Public Service om hur åsiktskorridoren gjorde att hon förlorade inkomst. Och nu nyligen så har hon gjort en intervju i Expressen där hon i en enda paragraf sammanfattar det borgerliga klassföraktet mot SD. Citat: "Jag var så jävla trött på att bli anklagad för att vara sverigedemokrat. Varför då? Det är mest en estetisk fråga. Sverigedemokratin är tafflig. Jag ser människor i foppatofflor framför mig. Sådana som gillar att grilla flintastek. Jag har lämnat den samhällsklassen och jag tycker det är rätt skönt." Slutcitat. Vad i helvete läste jag nyss? Hur är det ens möjligt att vara så här snobbig? Ja just det, hon är moderat. Jag förklarar ju saken. Är det någon som är förvånad över att hon jobbar som kanslichef för M i Skåne? Det känns som att det här sammanfattar hela deras partikultur. Som en annan påpekade så ekar de här tankebanorna ända bak till 80-talet. En långtgående tradition. Alliansen gillar inte SD för att SDs väljare består av vanligt folk. Arbetare utan finhetskomplex. Och då är det väl lika självklart att M och KD förstörde Försäkringskassan tillsammans med sossarna och har bedrivit en massinvandringspolitik som kräver människooffer i decennier. Det här är partier som haft öppna gränser som sina vallöften i sina partiprogram ända fram tills invandringspolitiken började drabba deras egna fina områden i storstäderna. Då blir det helt plötsligt trygghetsmöte. Då började man snacka om tuffare tag. Men tuffare tag var helt ointressant när alla andra utanför Stockholms innerstad vittnade till problematiken. Då var alla rasister. Det här är nog troligtvis varför Moderaterna inte velat samarbeta med SD. För det handlar alltid om finhet och status. Det handlar aldrig om människor. Fast nu har det börjat handla om människor, och på ytan åtminstone. För nu har ju risken ökat att politikernas barn själva kanske blir människooffer. För nu har ju förnedringsrånen kommit till så fina områden som Solna. Då kan man prata lite tuffare om gängproblematiken och säga att man vill förändra saker. Men vi är ändå inte riktigt framme vid ett SD-samarbete än. Vilket till och med Ulf Kristersson har gjort tydligt alldeles nyligen. För herregud, titta bara på hur deras väljare klär sig. Med foppatofflor och allting. Herrejösses. Det blir ännu mer sjukt av faktumet att i sin senaste bok så skriver Heberlein att den så kallade ytterhögern är ett värre problem för svenska högern än yttervänstern. Och hennes förklaring till Expressen inkluderar hur hon uppfattas. Citat: "Jag sket i om vänstermänniskor skrev att jag är ond. Det som krossade mig var högermänniskorna som tyckte att jag var en av dem. För det gjorde mig till ett väldigt enkelt mål att skjuta ner när jag blev klandrad för vad min svans påstod." Som alltid med Moderaterna så är det fina anseendet über alles. Ja, det och att hon inte gillade hur folk bekräftade varandra i kommentarsfältet. Men ändå så stod hon ut med det för, citat: "Det var svårt för mig att blocka folk och rensa ut. För följare är hårdvaluta i politiken och jag behövde kryssen." Man får inte lite déjà vu till Hanif Bali här, men okej. Men för borgerlighetens överlevnad och självrespekt och moraliska överlevnad så måste vi hålla rent. Genom att ta större avstånd från SD än AFA. Har jag missat någonting här? Eller vad exakt är det du menar med ytterhögern? För artikeln handlar ju om att inte vilja uppfattas som sverigedemokrat. Och din svans verkar ha bestått av främst konservativa väljare, SD-väljare. Inte NMR. Menar du NMR? Eller menar du SD? Eller menar du bara
anti-islamister. För exemplet som ges i texten är en satirisering av hur dina följare tror att muslimer vill förbjuda precis allting. Men här är ju lika väl någonting som en ex-muslim från Mellanöstern hade kunnat skriva också. Så det framstår ju nästan som att någon vill vara raljant för att komma in i värmen igen. Och därför inte bryr sig om att skilja på någonting. Oavsett är det en ganska sjuk sak att ens göra den här jämförelsen. När Janne Josefsson granskade yttervänstern i Sverige så gick de igenom hur AFA betraktar allting från SD till Folkpartiet som fascister. Deras offer inkluderar moderater och kristdemokrater lika mycket som sverigedemokrater. Med den här vänstern så ser man ingen skillnad på kapitalism och fascism. Själva ideologin förutsätter att man jämställer dessa två. Och till följd av det så kan vi läsa artiklar om hur en ung pojke blir misshandlad av sina vänsterextrema skolkamrater för att hans pappa är M-politiker. Eller varför inte den där unga kristdemokraten som fick sitt skåp uppeldat i skolan för att hon är en borgare. Min poäng är då uppenbarligen inte att man bör utöva någon slags sympati med fascismen eller att det skulle vara synd om fascisterna. Utan problemet är att de så kallade antifascisterna gärna tar sig tolkningsföreträde över vem som är fascist och inte. Och vet ni vad som händer då? Spoiler alert! Alla de ogillar är plötsligt fascister. Att betrakta exempelvis AFA som en terrorrörelse är inte att vara för fascism. Det är snarare ett konstaterande att man ogillar fascister i alla former de än må ta sig. Men du tycker alltså fortfarande att yttervänstern är finare och bättre på något sätt ändå? Trots att de vill utrota din ideologi och din politik och alla som sympatiserar med den. Okej, intressant. Är det för att extremvänstern ofta har övre medelklassbakgrund? Beror det här på grund av hur de klär sig, möjligtvis? Är det därför alla andra är det största hotet mot svenska borgerligheten? För att de hellre skulle begå självmord än att ta på sig foppatofflor? Är det så man bevarar det moderata anseendet? Herrejävlar. Det jag försöker säga här är att detta är ett tydligt mönster. Och ett annat tydligt mönster är att jag uppenbarligen behöver mer öl för att orka fortsätta göra det här. Så om du vill får du gärna lämna ett litet Swish-bidrag och hjälpa mig fortsätta göra såna här videor. Vem vet, eventuellt kanske till och med jag kan bli en fin medelklass med ett vackert pärlhalsband och en burk soja istället för en saftig flintastek. Nej men allvarligt talat. Jag vill lyfta ett tydligt mönster här som faktiskt drabbar väljarna mer än vad de tror. Och som även jag har personlig erfarenhet av. När jag gjorde min video om Henrik Jönsson så blev den recenserad av Sverigedemokraternas tidning Samtiden. Författaren till artikeln, SD Stick Eriksson, förstod precis vad min kritik mot Jönsson gick ut på och han instämde via erfarenhet. Citat. När jag var borgerlig bloggare så blev jag inbjuden till olika högerevenemang. Men när jag tog mig an uppdraget som redaktör för SD-ägda Samtiden så slutade inbjudningarna komma. Det finns hos den breda högern en vilja att bli erkänd av vänsteretablissemanget och därför agerar man ytterst prestigefullt. De som är mer etablerade än en själv kan man skylta samhörighet med, men de som har mindre cred, inte en chans. Och de som kritiserar vänsteretablissemangen har aldrig hållit ihop. I stort sett ingen på anti-vänstersidan har försvarat Sverigedemokrater när de har sagt kloka saker men åkt på orättvis behandling. Slutcitat. En liknande konflikt kunde man se när tidningen Bulletin grundades, där Tino Sanandaji senare beskrev grundkonflikten som att liberaler inte kunde låta bli att trycka ner konservativa. Det här är i min mening ännu ett uppenbart symptom på den liberala högerns finhetskomplex. Och jag har själv erfarenhet av den här ideologiska kulturen. När jag roastade Henrik Jönsson så bestod i princip alla hatkommentarer från hans publik i tjat om hur jag är en låginkomsttagare. Ett psykiskt stört sossfall som är övermedicinerad. Vilket var djupt kränkande.
Hur fan vågar du hävda att jag har dålig smak när det kommer till knark? Jag skulle aldrig ta emot läkemedel från någon jävla läkarlangare. Men LSD däremot, helt annan sak. Och sen får vi inte glömma hur patetisk Hanif Bali är. Det värsta han kan komma på att säga när jag lyckas trigga honom med att påpeka hans argumentationsfel är att försöka håna mig över min autism och min klädstil. Och det otroliga är att han faktiskt drog likes på det här också. Jo, jag fattar att en moderat hade sett autism och utebliven kostym som något att skämmas över. Men vanliga människor gör inte det. Detta tyder på den här bubblan som den fina högern rör sig i. Och det sammanfattar även varför de aldrig kan vara konservativa på riktigt. För då måste man faktiskt bry sig om kultur. Inte bara pengar och väljarsiffror som upprätthåller din riksdagslön. Och om man bryr sig om kultur så bryr man sig även om människorna som upprätthåller kulturen. Att bry sig om kulturen är att bry sig om det större spektrat upplevelser som finns i den mänskliga världen. Och då kan man inte vara en självcentrerad hedonist. För i praktiken omvänds det alltför egocentrerade till folkförakt. Den som bryr sig om kulturen och folket som inkluderas i denna kan inte vara politiskt korrekt. Då kan man inte bara försöka finna kultur via teater och tråkiga texter med svåra ord. Man finner kulturen genom folket och den konfliktbeströdda fåran av ofiltrerade tankar och känslor som finns längs hela samhället. Extremindividualister respekterar inte kulturen som väsen, de respekterar bara pengar och tillväxt. I det avseendet är svenska högern med sina liberaler lika lite bundna till nationalstaten som vad en rosahårig nymarxistisk vänsterkrigare är. Individualismen översätts då till egoism och detta ser vi med båda politiska planhalvor. Inom den fina liberala högern så stämmer faktiskt alla negativa fördomar som vänstern sprider om högern i allmänhet. Snobbiga statusfjollor som lider av empatistört klassförakt och inte direkt finns till för vanligt folk. Så varför ska då vanligt folk rösta på dem? Det har vi ju länge sett vad som händer när folk gör det. Då får man en högerkoalition som bedrivit massinvandring för att kollapsa välfärdsstaten, dumpa lönerna och försvaga arbetares rättigheter ihop med försvagade fack. Samtidigt som M samarbetar med Miljöpartiet för att ge illegala invandrare större rättigheter och privilegier än svenska medborgare. Tack vare Moderaterna får till och med jag som är invandrare betala mer för tandvård än vad en illegal gör. För tyvärr så är jag ju svensk medborgare också. Försäkringskassan och dess förmåga att ens erbjuda grundläggande trygghet har urholkats för varje år som går. Tack vare S och M. För högerliberaler hatar svenskhet lika mycket som de ser ner på arbetarklass och utsatta människor. Och då får man både massinvandring och planer på gated communities till slut. Så självklart var det ingen inom högern som brydde sig om Heberleins inkonsekvensproblematik när jag varnade för detta flera år sedan. Så sent som 2014 kunde man läsa diverse godhetskrönikor och en intervju där hon förklarar att hon gått med i Feministiskt initiativ och är en liberal som identifierar sig som vänster. Så sent som 2015 kritiserade hon Lars Vilks för att han, citat, umgås i fascistiska kretsar och hetsar mot muslimer. Och bara för att man får säga vad man vill betyder inte det att man borde säga allt man kan. Sen blir hon plötsligt invandringskritisk debattör för Nyheter idag och skriver kafkaeska krönikor där hon kräver att politiker och journalister ska ta ansvar för samhällsutvecklingen och för att de medverkar till åsiktskorridoren som lett Sverige ner i avgrunden. Samtidigt som hon själv hävdar att hon aldrig varit PK och alltid stått på rätt sida av historien. Och det enda högern gjorde var att kasta pengar på henne medan de avfärdade djupare krav på integritet med "vi behöver alla i kampen mot vänstern". Ja, men det är bara att titta på vart din desperation ledde dig, eller hur? För den delen vill jag inte se någon vara så sjukt efterbliven att de beskyller allt det här på hennes diagnos och bipolär sjukdom.
För så funkar inte den sjukdomen. Och det är bara riktigt korkat att hävda att opportunister inte skulle finnas överallt inom den borgerliga finhögen. Get fucking over it. I Sverige alla är ju besatta av migrationsfrågan. Get fucking over it. Get fucking over it. Det här är en kvinna som ena året samlade in 500 000 från sin rasistiska publik för att skriva en bok om kopplingen mellan kultur och våldtäkt. För att andra året anklaga Björn Ranelid för folkmordsretorik mot invandrare. Det är intressant hur så kallad rasism bara är ett problem ibland. Allt medans den svenska högern stärkte henne och överöste henne med pengar. För det här är den låga kvaliteten de faktiskt vill ha. För det enda högern bryr sig om är anseende och att bekämpa vänstern genom att fjäska för vänstern. Som sagt, det finns hos den breda högern en vilja att bli erkänd av vänsteretablissemanget. Och därför agerar man ytterst prestigefyllt. De som är mer etablerade än en själv kan man skylta sin samhörighet med. Slutcitat. Nu ser man att Ulf Kristersson är så populär som eventuell statsminister att varannan väljare i Sverige vill ha en moderat till statsminister. Trots att denna moderat gått ut och sagt att han inte kommer låta Åkesson sitta i regering för han vill inte sälja sin själ. Samtidigt som M snor SDs migrationspolitik som vallöften men aldrig vågar genomföra den i praktiken. Varenda gång frågan om fler utvisningar och skärpta straff har kommit upp i riksdagen så har M röstat nej för att de inte vill bli skällda på av vänsterjournalister. Ändå överväger folk på fullt allvar att rösta på kappvändare. Som alltid. Det jag funderar över då är ju: hur kan folk någonsin tro att de kommer få ett bättre land när de tar sin framtid och lägger den i händerna på människor som bara vill tjäna pengar på dig? Människor som inte bryr sig om dig förrän problemen börjar närma sig deras egna bostadsområden med den ökande risken att drabba dem själva. Det är ingen som riktigt pratar om det utbredda snobbkomplexet som ett demokratiproblem. Men det kanske vore dags att börja göra det lite oftare ifall man faktiskt är intresserad av att lösa problem istället för att bara bana vägen för problem. Men det var ju bara en tanke.